Ordningsguiden tillbaka igen. Och idag, och faktiskt inte bara idag, under hela våren, så tänker jag ha görat på filmer där jag berättar om minimalism. Mm, det är sant. Det är nämligen så att minimalism, det kommer jättestort ifrån USA. Och det kommer liksom, jag är ju jätteintresserad av det här, så det är klart att jag ser det. Men det kommer ni också göra. För det kommer liksom undan för undan i tv och tidningar och överallt. Att det här att äga mindre, som vi pratar om nu. Man ska rensa ut och man ska ha liksom, ja, mindre prylar. Minimalism. Det är liksom det som kommer stort. Och när jag säger minimalism, så ryggar ju många tillbaka och tänker bara, hjälp, fy vad tråkigt, och jag vill inte ha så få grejer, och du vet, ett vitt rum utan gardiner med en gaffel, en kniv, en stol, ett bord. Nej, det är ingenting för mig. Glöm det. Det är inte den typen av minimalism jag ska berätta för er. Utan den minimalismen som jag ska berätta för er, det är liksom den nya tidens minimalism som kommer nu. Och den innebär att du ska äga det du använder och ingenting mer. För vi äger alltså alldeles för mycket saker som vi inte använder. Jag ska ge ett exempel på detta, så ni förstår vad jag menar. Jag har tagit fram familjens termosar här. Det är 5 stycken termosar som vi har i den här familjen. Då kan man tycka, 5 termosar, det är inte speciellt minimalistiskt. Nej, det kanske inte är, men det här är 5 termosar som vi använder. Här främst så har vi 2 stycken mattermosar. De använder vi när vi åker skidor. Till exempel, eller om vi går på någon utflykt, nu är det inte så ofta vi går på utflykt längre, men förr gjorde man ju det med. Och det är så att vi har 2, för vi har vegetarian i familjen, som inte tycker det är jättekul att blanda sina korvar eller sin soppa eller vad det kan vara med våra då. Så därför har vi 2, och då använder vi dem. Mattermosar är jättebra. Sen har vi 3 stycken sån här typ kaffetermosar. Det är bara min man som dricker kaffe. Den här lilla använder han när vi ska iväg på någon, ja, åka iväg i bilen, och han vill ha med sig en kopp på morgonen eller så. Kör han med den. Används ganska ofta. Sen har vi de här 2, och de är ju ganska likvärdiga. Så egentligen hade vi bara behövt en av dem egentligen. Men den här ser ju lite trevligare ut, den här, än den här. Så den här använder vi alltid när vi är hemma. Sitter på altanen och det kommer få gäster, man bjuder på kaffe. Då häller vi upp det i den här. Men att knöla ner den här i en ryggsäck är ju kanske lite besvärligare. Så då använder vi den här om man ska iväg på någon utflykt. Eller om förr när barnen var mindre hade man ju mer varm choklad och sådär med sig. Då kör vi med den. Kanske att den här kommer ryka. Jag vet inte. I sådana fall. Men just nu använder vi de här 5. Så vi har 5. Men vi har inte mer. För det behöver vi inte. Så lite så som ni förstår. Och det här med minimalism, jag vill tipsa er att ni kan gå in på YouTube, nu är ni ju på YouTube just nu, men ni kan gå in på YouTube och så bara skriver ni minimalism, och då kommer det komma upp jättemycket filmer. Det är så kul, och de flesta är ju från USA, men det fattar man ändå, det är jättekul, och det är ju sådär liksom, things I don't buy anymore because I'm a minimalist, eller 10 mistakes. En minimalist do. Sådana grejer då. Det är jättekul. Man blir så inspirerad. I alla fall blir jag det. Jag älskar ju sånt här. Men det finns en sak som är gemensamt för alla de bloggarna och för de här filmerna. Nästan alla. Jag ska inte säga alla. Men säg 90% så har jag inte överdrivit. Det är att de här personerna som har spelat in de här bloggarna. Eller filmerna då. Vloggarna. De är singlar. Mellan 20 och 25. Mm. De har alltså precis börjat sin resa. De är inte 46 år och samlat på sig massor med saker. Nej. De har inte en familj som är motståndare. Nej. Vissa är det. Det finns de som är det. Eller har då, är gamla och har familj. Och har börjat senare i livet. Men det är det som jag vill visa för er. Det är det de här filmsnuttarna som ni kommer att få se från mig under våren kommer att handla om. Den typen av minimalism. Jag började kanske för 5 år sedan med min stora utrensning. Och jag började i ett hus som var fullt med saker. Jag började med ganska stora barn som inte var jätteintresserade av minimalism. De är inte så emot det heller. Men liksom 2 hyfsat stora barn, en
ja, stor man ska jag inte säga, men en vuxen man i alla fall. Alltså det är ju inte sådär bara att jag bestämmer själv precis vad som ska ut och vad som ska in i det här ämnet. Och det finns massor med saker här som kan rensas ut. Det är lite det jag tänker visa er som lite motpol till de här andra minimalisterna. Att man kan faktiskt vara en minimalism och börja senare i livet. Och det är det jag tänker att ni kanske också känner för. I alla fall kanske inte blir minimalism men så är det helt avskalat. Men minimize, alltså downsize, ha mindre saker. Så ni kommer få följa med mig under våren så ska jag visa lite olika grejer. Man kan stöta på hur jag tänker och ja, när jag rensar och när jag rensar i minimalismens tecken. Så, häng med! Hoppas ni tyckte det här var bra. Ha det så bra annars. Hej!